Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen och det här är Transport Fever 2. Där vi är tillbaka igen och ska försöka lära oss detta spel. Jag tror jag har lärt mig lite grann. Jag hittar precis startat en ny karta så här, väldigt fin med lite två, delta heter det. Det är två floder som går ihop här, det är delta detta. Där vi ska börja med att frakta vete som gör bröd och förhoppningsvis kan vi få Bromley här att växa till sig. Vill ha bröd? För det första vi måste göra är jätteviktigt, headquarters. Bild. Lite utanför staden här får vi vårt lilla hus. Lilla hus på prärien här. Bom. Sen ska vi fixa så att vi kan börja frakta vete till hit och göra bröd. Det är första starten i alla fall. Vi behöver inte stressa så mycket. Det jag oftast gör att jag bygger för mycket för snabbt. Och det är inte bra. Och vi ska inte använda tåg just nu utan vi ska använda den här. Och då får vi en truckstation. Bom. Som kommer att ta vetet. Och sen ska ju vetet då hit. Och så ska vi ge bröd. Det där med en liten vägdepå ända här borta faktiskt så blir det lite snyggare. Boom! Alltså, boom! Så, sweetness. Då ska vi göra en linje. Klick, to station, to add. Add station, schmack. Hämta, vete, skicka hit. Inga problem. Och då ska vi lista ut vad är det som tar bröd. All cargo, European horse drawn carriage. Ja, vi börjar med en 20 stycken så kanske. Bam! Och ni ska åka linje 1. Första linjen är igång. Så jag sätter dem iväg. Ska hämta vetet, leverera det. Och så ska vi utveckla den här staden. Vi sätter fokus på Bromley. Kan vi döpa om Bromley? Jajamän, Figgesta. Figgestad. Så, då har vi det fixat och klart. Tänker att vi gör en liten taxilinje här också. Sådär. Och då ska vi göra en linje av det. New line. Click on station. Först åker ni hit. Alltså add station. Klick hit. Så åker ni hit. Åker ner hit. Och så åker ni hit. Nu satt jag dubbelt överallt. Men det är för framtiden eller något. Jag vet inte. Det ser snyggare ut. Och där täcker vi av typ hela staden. Skitbra. Buy vehicles. Person carriers. 5 stycken. Schemack. Buy. På linje 2. Ser här också att vi har en oljepump här. Som kan skicka olja hit. Vi kan göra plast. Så vi kan dra en väg hela här. Det blir skitbra. Skulle vilja fuel så vi kan dumpa fuelet i den här staden. Just nu har vi ingen fuel jättenära va. Kan vi också uppgradera de här vägarna tror jag. Large country road. Jag skulle bara vilja uppgradera det. Upgrade. Tack. Extraction not possible. Så kan vi uppgradera i alla fall. Och sen när vi får lite bilar och sånt så kommer allting snabbare. Vi tänker för framtiden. Här har vi en fin karavan som är på G. Varför åker ni hit först? Jättedumt. Och då gör vi en highway här då. Så att säga. Bom. Rakt och fint. Inga problem. Här ska ni hämta upp det här. Vi börjar liten skala. Och sen då ska ni åka vidare härifrån. Gör en liten genväg så. Boom. Det är mycket billigare än, vad heter det? Tågspår. Och sen ska vi lämna av det så vi kan göra plast här borta då. Sätter vi en ny depå här också. Det är först en linje så här. Bom. Då åker jag hit och hämtar Figgestad South. Och lämnar där. Perfekt. Buy vehicle. Säg 20 stycken. Sen gör vi en ny linje. Som åker hit. Bom. Till Figgestad Central. Och hit. Och där tänker jag att vi kör här hälften då. Det måste ju funka. Vi börjar med det i alla fall. Planen jag hade när jag startade kartan för övrigt, det var att jag skulle göra båttrafik. Och just nu ser jag ingen tydlig båt. Det är så fall hit kanske. Här kan vi göra båt. Nej, det kan inte alls stå. Jo, då hit kan vi göra båt. Kolla. Så att vi börjar med båt. Cargo harbor, passenger harbor. Cargo harbor. Så då ska oljan transporteras upp hit. Och jag tror att
Om vi gör så här, att vi sätter en liten street här, så tror jag att vi skulle kunna sätta en byggnad här och sen en truckstation här. Tror jag. Nu killisar jag deluxe. Det är nu det går åt helvete. Shipyard. Yes, please. Så sätter vi en ett nytt vehicle. Vi ska skepp. Du fixar allt. Vad är du då? Du är large. Vi testar först en large. Det kan ju gå åt helvete. Och sen så tar vi en ny linje. Du ska åka hit. Och så åker du hit. Inga problem. Säger vi åt dig. Kan du åka den här? Jag tror den säger till. Nej. Det kunde vi inte. Så då får vi replacea den här vehicle med en liten. Och det blir du då. Go. Och så sätter vi ett truckstopp. Där vi ska ha en linje. Som hämtar här. Fan, är inte ni connectade? Ta bort det. Vi måste connecta de här två. Tänker jag. Det ser connectat ut. Ny linje. Bam. Självklart bygga en truckstopp här också. En kort liten linje. Boom. Boom. Inga problem. Buy vehicles. 10 stycken. Schmack. Och du ska åka på lime. Gula där. Så då ska vi se om allting fungerar. Alldeles, alldeles strax. Så då har vi vår lera båt här som har just nu inte en enda passagerare för att köpte jag ens rätt båt. Ål. För att det inte kommit någon olja här än. Och den här är ju så långsam, men det är ett fint spel. Det är det. Tycker du om det här spelet så finns det länkat i beskrivningen. Och tycker du om mina videos, glöm inte tumma upp det här klippet. Börjar ni tjäna pengar nu eller? Jarra. Inte tagit den enda lånen. Känns som jag har gjort fel någonstans. För hade inte jag massa nissar som skulle hit. Men vart är ni? Vart är ni? Nu så. Okej, det var inget. Bara ett jädra trafikstockning här du. Varför laddar inte du upp med oljan? Undrar jag. Varför har du ingen olja med dig? Bosse. Malton port. Full load. För de här gör ju inte mycket nu. För det finns inget att hämta här. Ibland blir man confused. Ökar vi speeden lite här så ni får hoppla vidare här. Findus och Findus. De springer så snabbt. Laddar ni av något brö? Ja, 10 000 per runda. Det är ju trevligt. Här kommer det komma brö sen. Jättebra. Den första bussen här nu laddad med något. 4-4. Here we go. You can do this. Sådär. Så går du plus. Trevligt. Lite orolig över båten. Säg, kan du hämta upp nu lite lite nissar här? Ja, men nissar menar jag olja och inte personer. Vänta, har jag ett lån? Jag startade med ett lån på 5 miljoner. Det var inte meningen. Ni bara åker och kostar pengar här. Jag vet, vi ska lösa det här förhoppningsvis. Här ser jag en possibility. Frakta trä mellan de här. Börjar med lite stationer. Sen ska vi frakta gods. Till typ hit kanske? I don't know. Det där var en stor kulle där i vällan. Det är en ny gata. Puff. Do a highway. Schmack. Do a highway. Jättedyrt. Jag gör ju samma misstag varje gång. Nu lånar vi pengar. Så fort vi får den här båtgrejen igång. Då kommer vi leva livet. Och en ny linje igen då. Nej, inte där. New line. Add station. Hämta trä där. Lämna det här. Och så kör vi 20 hästar. Inte 200 än. 20 hästar. Bom. Och du ska på linje 6. Schmack.
får ni hämta trä här. Och så bygger vi en station här. Ny linje. Ni åker och hämtar trävarorna som blir producerade där. Och lämnar det där. Och så börjar vi med 10 stycken hästar här. Smack, smack och smack. Hur går det för den här nissen nu då? Jag är lite orolig. Vart är båten? Har du hämtat upp olja nu? Du har hämtat upp olja nu. Vi ska börja tjäna pengar på båten. Och när vi då har ser hur mycket det här ger så kanske vi investerar en till båt. Jag tror det kan vara en bra grej. Vi repayar alla lån här så länge. Vi behöver inte pengarna just nu. Det är bara onödiga räntekostnader. Jag tänker om det här funkar då kommer vi sätta en båt tjosan här. Så att vi kan använda bränslet. Det är intressant att se. Vad tjänar vi på den här nissen? Vi kommer få bättre båtar sen också. Jag tycker på H. Ursäkta, hej. H. Tack för tutet. En jädra kö här inne. Skulle egentligen ha två olika kanske. I don't know. Sen tycker jag ju tåg är definitivt roligast. Ska vi se, nu åker de och laddar av lite här. Vad trevligt. Boom. Då blir det lite gods här, de kan börja frakta. Sweetness. Här har vi båten. Har du tjänat något? Jajamensan. Då föreslår jag att vi ska klona den här båten. Då tar vi den här. Clone selected vehicle. Bom. Och så har vi två båtar som åker där. Hur mycket är det som väntar här nu? Kanske köra en till. Oh, oh. Det är massa som väntar där. Nu är vi en tre båt. Och då hoppas jag att ni nu. Ni har ju fått en runda i alla fall, va? Du har fått 32. Production 32. Och då verkar det här fungera, att jag kan göra så här. But we need more. Vad är det som inte tjänar pengar just nu? Balans. Det är båtarna, men de har inte kommit till land än. Det är här på linje 2. Du verkar inte tjäna någonting. Ta bort det. Och staden kanske inte är tillräckligt stor för att hantera den mängden passagerare. Eller ja, det finns inte en tillräcklig mängd passagerare. Då ska vi se, här kommer båten. $600,000. Då du faktiskt $500,000 plus på den där resan. Det är trevligt. Då skulle vi faktiskt göra så här. Manage. Clone selected. Schmack. Jag tror det kommer finnas en del bränsle kvar här och ta av. Det är en ganska lång resa ändå. Och då kommer det bränsle för de här att ta. Fyra i taget tar de bara stackarna. Och så tar de och faktiskt lämnar av pengar. Så vi börjar tjäna lite pengar. Vad trevligt. Vi tar och klonar dig också. Det är liksom över 200 som bara väntar här. Skulle vilja börja transportera bröd. Och där tog bränslet slut. Det kommer mera. Hur gör man så här då? Hur får man större lastyta på en sån här liksom? Man gör sådär. Man fattar det själv. Large cargo building. För att kunna lasta så mycket som möjligt där, tänker jag. Och så lastar vi av här. Sätter den till så. Så hoppas jag att den här kan liksom... ha så mycket som möjligt. Då borde vi kunna göra så här. Konfigura på dig. Cargo building main. Och sätta den bredvid. Borde du kunna lasta mycket mer. Och det gör du, vad trevligt. Och det vi kan göra då är att manage dig och klona dig. Tror vi fortsätter att klona såna här tills vi märker att det är någon som inte börjar tjäna pengar. Och då är det bara att kutta ner på det. Nu utökar vi trät här. Och då skulle vi kunna göra så här. Ta på dig. Manage. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10 mer. Nu kommer armadan in fullt med olja. Sådär, då har vi tjänat 1 miljon på ett år här. Med botarna. Tar vi tillbaka lite mer på lånet. Tror vi ska ta en till båt faktiskt. För att det blir väldigt fullt här. Kolla vad mycket vi kan ståra. Bra produktion här. Vad är det man levelar upp? Är det produktionsbyggnaderna som går att levela upp? Level här. Halva level 1. Blir du ärad och blir klonad när du har lämnat in dina pengar? Lämnat in pengar, varorna är det. Bang, bang. Men det är väldigt tydligt att man tjänar extremt mest på stora transporter som kanske tar lite längre tid. Hur tjänar vi på att skicka vete här nu då? 15 000, 16 000. Det är ändå bra. Många veckor små. Wellingsboro vill ju ha bröd. Men jag vill ju utveckla Figgestad här va? Vi skulle behöva ett raffinaderi. Någonstans. Det här var ett långt, långt bort. Ah, det får vara. Tills vidare. Kanske dyker upp en ny industri sen. Det som är bra med båtarna också är ju att jag slipper bygga en massa, massa räls. Jaja, vi klonar det. Inga problem. Bom. Snart 10 skepp som går runt här. Och skepp nummer 10. Skepp kommer lastat. Frågan är då om vi ska göra ett raffinaderi här då. Och så får vi frakta det till Figgestad. För Figgestad måste utvecklas. Tåg är ju dyrt. Då har vi inte, ja, om vi lånar pengar förstås. Vi kan ju låna 6 miljoner för det här projektet. Det gör vi. Det är en ganska lång sträcka det här. Nu får vi ha mer tåg. En ny linje. New line. Hämta upp oljan eller bränslet som ska bli bensin typ. Till raffinaderiet. Bom. Sen köper vi ett litet tåg. Med bränslevagnar. Till och med 2 tåg på dig. Lite extra power. 2,3 miljoner dollar. Here we go. Where are you at, bro? Jag hade glömt sätta linje på dig. Så kommer den här. Hämta upp och lämna. Och vi gör redan nu så här. Markera dig. Klonar. Så. Ser vi så ni inte krockar med varann. Och det här upp nu va? Tack. Då har vi en mötesplats här också. Det kan behövas mer sen. Nej, Bosse. För den goda smaken skull. Vi kör ett tredje tåg. Markera. Och klona. Här var det platt och fint också. Då kan vi bygga en liten mötesplats här med. Man vill inte att tåget ska stå still. Ja, visst, man kan bygga dubbelspår. Men har ni sett SJ bygga så mycket dubbelspår? Nej, för det är Trafikverket som gör det. Första tåget har lämnat det lilla. Dig. Du går jätteback. Då står du och väntar. Då passar vi på att bygga en liten här. Och så får vi en möte här. Vad trevligt. Jag kan säga till dig här också att det är helt okej att åka fram hit. Och fram hit. Du är inte full smackad. Hur mår du då? Det är ett tåg här som har stått stilla lite för länge. Men. Du är full smackad. Trevligt. Mer mötesplats. Coolast hade ju varit ett enda system. Som allting är kopplat till med tågen. Det hade varit coolast.
Nu har vi fått ett nytt tåg som vi ska uppgradera tågen. Här kommer Figgesta station. Göra en linje. Bara förbereda den. Så vi kan skicka bränsle till hela Figgesta. Klonar vi det här tåget också så vi får ännu fler. Bara för att jag tycker det är snyggt och utifall framtiden. Så vi kan koppla ihop det här. Så ska vi ha en ny linje. Åk hit. Lämna av i Figgelsta. Så, då var den linjen öppnad. Och då ska vi också passa på att uppgradera våra andra tåg. Och jag för mig det var ganska enkelt. Så går till linjen. Linje 9. Ska vi inte kunna se då vilka nissar vi har här. Här så här. Linje 9. Bom. Manage vehicles. Så gör vi så här. Och edit selected. En, två bort. En, två bort. En, två bort. Var det bara tre? Var det inte fyra jag hade? Ah, en, två. Så add. Här skulle jag vilja kunna dra nästan tågen. Så. Det är jobbigt att sitta och klicka så här då, Bosse. Och tre och så nummer fyra här då. Replace. Bom. Då behöver man inte ens skicka in dem i depån utan de bara fixar det där. Magi. Trevligt. Ett litet möte. Jädra omväg det här. Om vi vill klona här så vill vi ha fler som kan gå rätt. Tänker undvika också så mycket vägar som möjligt. Nu verkar det som att våra äldsta fordon börjar bli lite kränkta. Så vi måste uppgradera dem. Eller ja, byta ut dem i alla fall. Nu behöver vi i alla fall få lite ekonomi och grejer i det här. Herkigt. Och. Då klonar vi dig. Stå still. Manage. Boom. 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 Natten har. Just det, vi skulle byta ut lite saker. Och då kan man klicka här. Och så kan vi kolla på condition. Very bad har vi här. Hela linje 4. Varför inte linje 1? Okej, allt är very bad. Vi börjar med linje 4. Manage vehicles. Markera alla. Och så ska det finnas... Replace. Replace. Boom. Nu är vagnarna bra där. Vi börjar med linje 1 också. Boom. Replace. Nu ska vi kolla så vi inte gör fel. För vi har ju den. Linje 2. Ja. Okej. Okay. Vi börjar med linje 2 så vi inte missar den. Replace med den. Linje 1. Markera. Replace med den. Boom. Linje 3. Place. Bank. Linje 4, okej. Okay. Linje 5, good.
6, very bad. Det här är väldigt behändigt att man kan göra så här. Jag har inga pengar just nu. Glömt hur det går för båtarna. Första gången vi börjar rulla minus nu. Där gick det inåt. Replace. Kini 7. Very bad. Replace. 8. Very bad. Och så ska vi ändra de här nissarna. Nej, men det behövde vi tydligen inte göra. Ja. Never mind. Jag hade köpt det nya tåget från början. Okej. Good work. Betala av lån. Vi ser vad den här drar in. Nu var inte du fulltankad. Du då? Varför tar ni med så lite? Hur går det för Figgestad dock? 74 pers bor här. Gud vad de har bra här. Trevligt, trevligt. Och stackars fabrik som ska stänga ner också. Är det till och med utöka tåg? Eller de här skulle vi kunna utöka säkert. För det går snabbare här. Det här är ju bli en... sån, vad heter det? Bottleneck. Klon! Dubbla. Vi skulle ju kunna bygga här nu så att vi fraktar sån här gods upp hit. Och sen vidare till Figgelstad. Tänker jag. Betala av lånet först bara. Vi går plus på allting. Det är bara räntan som är minusposition. Ska vi se vad du drar in. Du är inte helt full. Men det är okej. Okay. Du är inte fri än. 107. Personer bor i Figgestad nu. Vi tjänar en mille där i alla fall på nästan den här är inte full alls. Så att här känns det rimligt att inte lägga alldeles för mycket mer krut på det här. 22 har vi här bara liksom. Måste leverera mer sånt här. Helt plötsligt har vi massa pengar. Repay. Och sen är vi lånfria och har 2 miljoner över. Och då tänker jag ändå det här på projektet för att få grejer till Figgelstad. Där vi gör en liten station här, va? Vi gör en liten station här, va? Nya tåg och nya droskor. Vi ska uppgradera droskorna. Då ska vi ha en väg in här. En väg ut här. Så säger att du ska åka så här. Schmack. Åka så här. Schmack. Men. När du åker här så måste du vända också. Det är en vändplats här. Så, jättekomplicerat och fint. Så då ska du hämta gods här. Och så åker du vidare här på samma linje som allt annat. Och upp här. Så, då har vi gjort ännu mer överkomplicerat strunt här då. Speciellt om du sätter det rätt här. Så på något sätt. Det gjorde vi onödigt. Men det är så jag vill ha det. Ny linje. Du ska ju åka hit och hämta det där godset. För att sedan
lämna av godset här. Bom. Eller trägods, jag vet inte vad det heter. Planks heter det till och med. Så, åk på linje 11 nu. Lycka till i livet. Nej men du har inga... Du skulle ju ha såna här, kom vi överens om. Så. Åk. Hallå? Kan du fortsätta, Bosse? Tänk väl. Han undrar lite vad som händer, tror jag. Hoppas allting fungerar här. Och sen då ska du lämnas här vid Figgesta. Först ska vi nog dubbla dig, faktiskt. Rack. Så. Så har vi två. Ska vi ha ett litet tåg här också? Ska du snirkla dig lite här runt bergen så vi slipper bygga i bergen, för det är dyrt. Det blir en liten tunnel ändå förstås. Och sen då har vi gjort lite mötesplatser och grejer. Ny linje. Hämta upp mekanikdelarna där och lämna här borta. Och du kan lämna det på spår 2 där. Här är spår 1 då. Det där fattar inte jag. Oh well. Det är två spår. Den bara, nej men så, tack. Fast båda står på ettan. Nej, jag tryckte på fel grej. Figgestad. Spår 1. Så, okej. Okay. Det blir tydligen jättebra, för tydligen åkte den på spår 2 förut. Jättefint. Och så ska vi då ha ett nytt fordon. Och du fraktar såna där, va? Och du ska på linje 12. Vi kan utöka antal, eller hur ser det ut här? Det är typ kö hela tiden, så att det enda som kan... Ja, vi ska ut här! Du kommer på en sak, vad vi ska göra! Mönnersvikel, ska vi se linje 7 här? Välj alla! Replace selected. Vi har, nu ska vi se. All cargo capacity 5. Den går lite snabbare också. Se. Vad är skillnaden här då? Det fattar inte jag. Det ser inte ut vad skillnad. Men du får i alla fall bättre. Replace. Bonk. Så går de 2 km i timmen snabbare och kan frakta en mer. Det är skitbra. Kan vi kolla så här också. Är det någonting som är dåligt? Medioker linje 4 här. Då går vi till linje 4 med Edge. Väljer alla. Replace. Från den till den. Bom. Jättebra. Har vi linje 1 här som är medioker också. Manage vehicles. Väljer alla. Schmackarack. Linje 3. Också medioker. Manage vehicles. Väljer alla. Replace. Och smack. Gött, när man har råd att bara byta ut allt så här. Linje 5. Börjar bli lite segmanage. Väljer alla. Jag har inte fått någon ny båt, va? Nej. 3 miljoner. Smack. Sen har vi de här nissarna. De här ska vi byta ut nu. Också. Linje 2 är det, va? De ska bli små bilar. Men inte vilka bilar som helst. Utan ångbilar. Replace. Boom. Ja, nu kostar det lite mycket just nu kanske. Men vi investerar mycket. Blir det så ibland. Boff.
Vi kan se här hur nu är det småångbilar istället. Progress. Och i Figgestad är det 139 invånare. Very good gummisnod. Och här har vi en ny båt och ett nytt tåg. Vi besparar ihop lite pengar till tåget. Men, nu är ju då frågan. Börjar du lasta grejer här då? Fyra. Just här, hade jag connectat dig? Det har jag. Här kommer du hämta upp, hoppas jag, va? Tut. Sen åker du här och så ska du åka runt hela allt det här bara för att det ska bli så fint. Jättefint. Jättebra. Vi kan ju börja med att byta ut dig faktiskt. Kom. Manage. Edit. Ska vi se, den här, den har 90, går i 45, den här 200. Så då behöver vi egentligen bara den här, tror jag. Så att vi, om vi gör så här, pang, pang och pang. Puff. Nu börjar de bli ganska starka. De som är taugen. Puff. Hallå där, Bosse. Vill du bli utbytt? Vi byter ut det som är gammalt först faktiskt. Jag tror om man blir billigare i drift om man bara byter ut dem också. Alltså att de kostar väldigt mycket ju äldre de är. Poff. Puff. Yep. Pengarna slut. Pengarna in. Jag byter ut den linjen. Jag hoppas att Figgestad vill ha lite bröd snart också. Jag tror vi måste öka här också. Nej, vänta nu. Den här tar vi och lägger ner då. För du fraktar ju att det här, då behövs inte ni. Linje 18. Ni har gjort ert. Sälj. Yes. Då behöver vi egentligen mer. Det är därför vi fraktar för lite där. Skulle kunna dubbla er nästan. Tjena, manage. Klon. Ny armé. Av vagnar som kommer ut. Så vi kan frakta ännu mer trä. Hade ju tjänat en del på att kunna connecta de här på något sätt. Är det möjligt? Blir ni en då? I don't think so, va? Vi testar och bygger om det här. Det blir jättefjantigt det här. Jag skulle liksom vilja kunna bygga side entrance. Om vi sätter ihop de här på något sätt. Det kan man säkert göra, men nu är det som det är. Verkar ju funka och tjäna pengar. Skulle behöva boosta bränslet lite, för det tar lite för lång tid att få upp det. Kan jag göra så här. Edit. Och så lägger vi till tankvagnar på er istället. Så har ni en extra tankvagn.
Så. Och så är det dessutom så här. Hej, tåg nummer 4, du är nu klonad. Ha det gott. Jag funderar mer och mer på att faktiskt bygga om det här sen. Men kära tittare, det blir, vill ni se en fortsättning på det här, att jag fortsätter på den här världen, så lämna gärna en kommentar. Tryck gärna tummen upp om ni tycker om det här och spelet. Ja, det finns länkar i beskrivningen. Så ses vi i nästa avsnitt. Ha det gott nu. Hej då.